Då rullar startbilen. Klart för startlopp 9. Det är V3s första avdelning. Bolagsbolagets lopp E3 bonus. Vi har hästarna på väg mot startplatsen. Åtta stycken treåriga hästar väl samlade bakom startbilens vingar. Lopp 9 har nu 100 meter kvar till start. Startbilen har då släppt iväg fältet en bit ut i banan. 5 Vikens Hot Chili. Ännu snabbare ut invändige 4 Olivia Online. Galopp för 2 Made a Legend. Då galopperar även ledande 4 Olivia Online. Då har vi 5 Vikens Hot Chili i täten som andra då nummer 3 Florinde Le Marie. Som fjärde 1 Önas Linus. Ur den första svängen med 5 Vikens Hot Chili främst. Där bakom 3 Florinde Le Marie. 500 meter på 1.14,6. Fram i andra då nummer 1 Önas Linus. Diskvalificerad häst nummer 2 Made a Legion Daniel Olsson. Diskvalificerad häst nummer 4 Olivia Online Magnus Jakobsson. Galopp nu även för 7 Marcus Palema. Fram som 2 i andra spår nummer 8 To Be Continued. Tredje inne där har vi 6 BT Rich. 5 ekipage kvarstår här med drygt 1200 meter till mål. Diskvalificerad häst nummer 7 Marcus Palema Tony Wallin. Upp till 1000 meters placeringen där ledande 5 Vikens Hot Chili har travat 1000 meter på 1.16,6. Leder med 1 Önas Linus på utsidan. 3 Florinde Le Marie följer i rygg på ledaren där i andra 8 To Be Continued. 6 BT Rich avslutar. Ekipagen nu har dryga 800 meter till mål med 5 Vikens Hot Chili i täten. Leder med 1 Önas Linus på utsidan. 3 Florinde Le Marie finns i rygg på ledaren där bakom i andra 8 To Be Continued. Som femte 6 BT Rich. Strax in i slutsvängen då med 5 Vikens Hot Chili främst. Längden till utvändig 1 Önas Linus. Vi har 3 Florinde Le Marie i rygg på ledaren. Där bakom i andra nummer 8 To Be Continued. Fortsatt som 56 BT Rich. 300 meter till mål. Han sitter på leken där fram i täten. Håkan Persson tillsammans med 5 Vikens Hot Chili. Utan fritt spelrum 3 Florinde Le Marie. En bit ut i banan kommer 8 To Be Continued. De är här vid upploppets början. 5 Vikens Hot Chili. Före 3 Florinde Le Marie. En bit ut 8 To Be Continued. 5 Vikens Hot Chili har fortsatt längden till 3 Florinde Le Marie. 5 Vikens Hot Chili.